Okej, tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till nytt video här på kanalen där vi idag är tillbaka med The Man, The Myth, The Legend, Ricardo Carvalho. Han, som ni missade i förra episoden var det som säger att vi bytte så här. Så vi har Recommendation Club, sa vi, okej. Det är alltså att det kommer att driva bland annat, men det är så här, Bayern München har jag valt en klubb att faktiskt satsa på. Så jag tänker att vi faktiskt ska ta den. Det enda som krävs att vi gör lite dribblingar. Det måste jag fortfarande inte lust om man gör. Så om ni missade, som ni kanske vet, så var det som säger att vi faktiskt åkte ut ur vår Champions League-grupp, eller åkte ut. Vi kom, oj, Sociedad vann. För vi åkte ut mot Real, för Real Sociedad vann mot oss tyvärr. Och det gjorde att de då gick om oss helt enkelt. Det var så det var. Och då var det som sagt att vi hamnade i Europa League. Men det dåliga var att vi förlorade, att jag faktiskt spelade en match så här off camera då, som var mot Servette, och då förlorade vi tyvärr med 2-1. Så vi ska försöka vinna den här matchen istället, för jag vill i alla fall gå vidare i Europa League, för det skulle faktiskt vara lite. Det skulle faktiskt vara skandal om första säsongen faktiskt åker ut mot Servette. Så vi spelar highlights. Okej, så. Yep. Okej, så då drar matchen igång då. Okej, vi börjar med en attack med ett anfall direkt. Det tycker jag är väldigt bra. Oma! Okej, long cross. Det är chans. Åh, Carvalho! Ja, han skjuter in den! Carvalho skjuter in den! Det är mål! Det är mål! Ska jag vara ärlig så tror jag faktiskt att jag kommer spela klart säsongen. Eller kanske inte riktigt klart säsongen, men att vi känner det där i femte avsnittet. Så jag känner... Åh, Carvalho! Skjut! Nej. Okej. Åh, fräls! Nej. Nej. Nej, Servette om en. Vad gör jag? Alltså. Nej, tänk om de gör det. Alltså. Man blir ju frustrerad. Ja, det här får inte förstöras. Di Maria, kan han göra det? Nej! Det här är ett måste att vinna. Annars åker vi ut mot Lichely Servette. Ja. Nej. Åh, nej! Åh! Det här kan vara det som omgör den matchen. Jag får inte fucka upp. Åh, skjut! Ja! Okej, hämta bollen. Okej.
Tänk om det går till straffar, då blir jag riktigt stressad. Okej, okay, bra. Okej, okay, så. Ja, det går till straffar. Oh my god, det går alltså till straffar. Så. Det började med att jag tror det var Joao Mario som ska skjuta. Du skojar. Jag vet inte hur han ska kunna rädda någon straff här. Nej, han skjuter in. Okej då. Oh. Carvalho sätter dit en Carvalho. Nej. Nej! Ja, vi är typ körda nu. Ja. Det är ett måste att sätta denna så till Maria. Ja. Vi är ute. Vi åker ut. Alltså, hur lyckas vi? Åker vi för riktigt ut mot Servett? Fattar ingenting. Ja, fokus på ligan då, MTV. Fokus på ligan. Fokus på ligan då, MTV. Mm. Okej, så med två nyckmål har vi alltså säkrat ett gång. Jag ska se om det finns någon annan klubb faktiskt kan gå till som är decent. Få se. Barca tänker jag kan vara en klubb vi ska gå till i framtiden. Och då behöver vi alltså göra... Ja, det är väldigt svårt. Det är faktiskt skitsvårt att...